om jag skulle ta och nämna någon skillnad mellan de som tror på gudar och religion och de som tror på vetenskap, så skulle det vara vilka grundläggande antaganden som man gör. Inom vetenskapen så tror vi att vi kan lära oss någonting om yttervärlden genom att studera den. Inom kristendomen så tror man att Gud finns. På Vetenskap och folkbildningsforum har det ägnats ganska mycket tid åt att påpeka att vetenskap är lika grundlöst som religion. Just eftersom föreställningen att yttervärlden överhuvudtaget existerar är just ett antagande. Och eftersom Guds existens är ett antagande är vetenskap som religion och religion som vetenskap. En kunskapssyn som är så beklämmande hittar man knappt hos de som normalt är mina meningsmotståndare. När de ska försvara religiösa metoder att införskaffa kunskap brukar de till exempel nämna den gudstroende Louis Pasteur som upptäckte pasteuriseringen när han praktiserade vetenskap, inte religion. När man utvecklar teorier som håller ihop och fungerar borde man komma till insikten att de antaganden som ligger till grund kanske inte är så dumma, kanske rent av korrekta, medan antaganden att Gud finns snarare skapar nya problem. Problem som inte finns om man bara avstår att tro att Gud finns. If you base the design of planes on science, they fly. If you base the design of rockets on science, they reach the moon. It works. Problem av samma typ som den som antar att astrologi fungerar behöver hantera. Problem av den typ som den som tror på storken behöver hantera. Problem som den öppensinnade personen slipper. Om nu ingenting tyder på att Gud finns, varför inte angripa den frågan med lite skepticism istället för att oroa sig för att huruvida solen går upp imorgon? Jag menar, vad är oddsen?